En switchsats är en variant av en selektionssats och den är väldigt praktisk att använda om man har så kallade distinkta lägen som du ska switcha på eller som du ska ha som uttryck i din if-sats. Jag brukar använda som ett exempel på en switchsats att om vi tänker oss en vanlig gammal hederlig spis, ni vet där man har olika, där du har ett vred för en platta, så kan det här vredet stå på ett eller två eller tre eller till och med uppe på sexan, då är det full spruta på plattan. Vi kan inte ställa den på 1,5 eller 2,94 någonting sånt där, utan vi har liksom distinkta fasta lägen på den här spisplattan. Vi kan dessutom ha den på nollan som innebär att den inte är på överhuvudtaget. Det här är en ganska bra jämförelse mot en switchsats faktiskt. Om vi tittar i rutan här så har vi en form av uttryck här. Och det som då är speciellt för switchsatsen är att det här uttrycket antingen kommer att anta värde 1 eller värde 2 eller värde 3. Inte någonting däremellan så att säga. Vi fångar upp uttryckets resultat i de här raderna som det står case på. Case skulle då motsvara läge 1 på spisen eller casevärde 2 skulle motsvara värde 2 på spisen. Om uttrycket värderas till exempel värde 1 så kommer vi att utföra satser 1. Skrivsättet är alltså case och därefter vad nu uttrycket har blivit evaluerat till. Och det här måste då vara till exempel en bokstav eller en siffra, en specifik siffra ska sägas, eller något liknande. Någonting som vi kan i alla fall snappa upp i distinkta värden. Därefter kolon och därefter skriver vi det som ska utföras om det här distinkta läget har blivit valt. Efter det så skriver vi ordet break som betyder att vi avbryter exekveringen av den här switchsatsen. Vi hoppar helt enkelt ur switchsatsen om vi säger så. I en if-sats så brukar vi ha ett else-uttryck längst ner och else-uttrycket innebär att vi inte har snappat upp något av lägena som fanns innan. I en switchsats har vi något liknande, det heter default i en switchsats. Så om inte värde 1 eller värde 2 eller värde 3 utvärderas att bli utvalt så kommer vi att utföra det som står i default istället. Jag tänkte vi skulle ta ett exempel på en switch, närmare bestämt ett barnspel man kan använda sig av för att lära sig alfabetet. Man spelar på det sättet att man skriver in en bokstav och så skrivs en frukt ut på skärmen med som börjar med den bokstaven som man har tryckt in på tangentbordet. Och jag vet vad ni tycker, det här är ett sånt himla kul spelidé så jag borde sälja det istället för att dra det på exempel. Men jag gör det här i alla fall. Om vi till exempel trycker in B-tangenten så ska banan skrivas ut på skärmen. Om vi trycker in någon annan bokstav så ska det komma ut en utskrift att den här frukten inte finns med. För att kolla på ett litet flödesschema på hur det där programmet skulle kunna tänkas fungera så kan vi göra det här. Låt oss säga att vi trycker in bokstaven B. Vi kommer fram till första kontrollanten som kollar om det var ett A som vi skrev in. Det var det inte, det vill säga att det blir false. Så vi kommer ner till nästa box och kollar om det var bokstaven B vi skrev in. Nu var det, så vi trillar ut på högersidan där det står true och skriver ut banan på skärmen. Därefter kommer vi till break-satsen som avbryter exekveringen av switchen och leder oss ner till den röda pricken. Det betyder att det är slut på programmet. Om vi trycker in Ö till exempel så ser vi det att bokstaven Ö inte finns med i listan så vi trillar ut under den sista falsen och skriver ut finns inte på skärmen. Och efter det så kommer vi fram till den röda pricken och programmet är avslutat. Tänkte vi skulle ta och göra det där exemplet. Har gjort en liten fil här som jag kallar för 5switch.html och det är väl bara att börja på. Vi deklarerar variabeln frukt och använder oss av en promptruta för att hämta in vilken bokstav man vill trycka på. Ange första bokstaven i fruktens namn, säger vi.
Efter det där så ska vi då implementera våran switch-sats. Skrivsättet för en switch-sats är switch. Och därefter en viss variabel som vi ska så att säga switcha på. Och det är ju frukt som vi vill switcha på. Därefter ska vi ha våra olika case. Det vill säga de olika tänkbara versionerna av knappnedtryckningar som kunde ha inträffat. Låt oss säga att man trycker in bokstaven A. I sådana fall så skriver vi ut på skärmen document.write. Och utskriften som vi kör ut en frukt på och så bokstaven som man nyss skrev in. Kan vi väl skriva ut den. Vi konkatenerar ihop detta. Frukt heter ju variabeln som vi har skrivit in en frukt på. En frukt på någonting bokstav är, och så skriver vi ut ett fruktnamn här. Kan väl snygga till det hela genom att sätta in lite snygga sådana där radbrytningar också. Den goda programmeraren är bra på att kopiera text, så vi fyller väl på här. A, B, C, D, E, F, ja, längre behöver vi inte göra. Tror vi fattar poängen i alla fall. Om vi skriver in nu en frukt på A så ska vi då hitta på en frukt på A. Apelsin är en frukt på A. B. Banan. Kan ha lite snygga utropstecken här också så vi verkligen tänker på det grafiska här. Citron kan vi ha. Vi skulle kunna ha dadel, börja på det i alla fall. På E har vi enbär. Och på F så har vi fikon. Så där. Nu kan vi då se vilken bokstav som har skrivits ut här. Men låt oss nu säga att man inte har skrivit någon av de här bokstäverna. Då behöver vi en defaultruta som helt enkelt ser till att skriva ut en felutskrift på skärmen. Har ingen frukt på den bokstaven. Så där. Nu har vi faktiskt ett program som fungerar, så vi sparar och vi testar. Ange första bokstaven i fruktens namn. Vi skriver in ett A. Och utskriften på skärmen blir en frukt på A är apelsin. Och det här spelet vill jag spela igen. Så vi tar och skriver in första bokstaven igen. Vi tar och skriver in D. Och svaret blir dadel. Om vi nu tar och kör en tredje gång och skriver in en bokstav som inte finns, nämligen P. Så skrivs det ut på skärmen. Oj. Document.write heter det ju. Sparar och testar igen. En frukt som inte finns på P till exempel. Och då skrivs det ut. Har ingen frukt på den bokstaven. Så där funkar en switch-sats. Vi har ett värde som vi hämtar in med en promptruta. Och därefter så använder vi en switch-sats för att då med hjälp av distinkta lägen föra exekveringen av programmet åt det hållet som vi vill. Switch-satser är väldigt bra att använda sig av när man har just såna här distinkta lägen så att säga. Just i det här fallet så hade vi väldigt distinkta lägen. A, B, C, D och så vidare. Det är ju väldigt distinkta lägen och i det fallet så lämpar sig en switch-sats mycket bra. Tänk bara på att när ni skriver switch-satser så glöm inte defaultraden, för om man trycker in någonting tokigt så är det där vi landar. Tack så mycket!